Tjenixen! Släpper ner mitt hår. Jag har inte filmat på hela dagen. Jag kände inte för det i morse. Det var så... Hur har det lagt sig här? Oh my god. Detta blir inte gult kamut ikväll. Usch. Yes, klockan har slagit 18:22. Det är som sagt, jag har inte filmat på hela dagen. Kände inte för dig i morse. Hade ingenting att säga. jag visste inte riktigt vad vi skulle göra. För mamma var ju lite inne på. Hon sa hon ville till triangeln. Och då blev jag jag blev så sugen på triangeln. Men det blev inte. Tyvärr. Men det blev Ängelbacksboden igen. Och sen blev det Coop, för jag lämnade in någonting på Ängelbacksboden, får tillbaka pengarna på kortet, men mamma tog de pengarna så hon kunde köpa mig såna här. Köpte 4 stycken såna. Helt överlyckligt. Samma färg. Här är 2 nya här i, och sen den gamla här. Jag har suttit med den äldsta jättemycket faktiskt. Men så tänkte jag när jag började packa upp dem. Jag kan ju ha dem kvar i plasten. För den här, de här plopparna. De silikon tror jag det är. Lite plast i det sagt det också. De torkar nog. De torkar nog snabbare jämt till att de är utanför påsen än vad de är i påsen. Och sen. Jag tänkte jag kör. Alltså, de är sköna att hålla i för att det är en bra storlek. Så det var det på Coop ute på Jägersro center helt enkelt. Jag vågade inte gå in och kolla någonstans, för mina pengar var ish slut. Skitsamma. I alla fall. Så var vi ju på Ängelbacksboden. För vi var där först för att jag skulle då lämna in de här tabletthållarna för att kunna köpa de pluppisarna. Och sen ville mamma kolla på halsdukar slash sån... grej av något slag. Men hon tyvärr hittar ingenting. Men jag tror att det är fel årstid. Och sen vet jag inte riktigt vad hon letar efter heller. Hon ville ha något som matchade hennes nya jacka som är plommonfärgad. Den är lite i lila. Och vissa skulle nog kunna säga att den går lite i röd. Så att. Men i alla fall så behövde jag faktiskt köpa fler såna här. De håller på att ta slut. Jag börjar jobba på onsdag så jag behöver ha med mig till jobb. Jämt till mitt bord. Och nej men det är superbra. Hon sa att här, mamma sa att här skulle vara 99 stycken sådana man ska dra upp. Det här är bara 56 stycken. 10 kronor. Nu säger jag faktiskt vad det kostar här. Jag köpte faktiskt 5 stycken. Jag använder dem mycket flitigt faktiskt. Så att det är bra. Det är riktigt nice. Så jag lägger pengarna på bra saker tycker jag. Sen får man tycka vad man vill. Sen är det en sån 20 kronors marknad som jag på vägen till 20 kronors marknaden så hittar man såna här. Man stoppar ner pinnar i den här grejen. Och så ska det dofta. Jag har inte varit överdrivet förtjust i det. Jag har nog inte riktigt trott på det. Jag vet inte varför. Men i alla fall så. Man fick sådana pinnar med i också. Faktiskt för 10 spänn. Så tänkte jag citron. Jag tror att citron är så. Den är fräsch. När det är i doft. Faktiskt. Och jag har det i rengöringsmedel jämt till golvet när jag väl fixar med det. Det är någonting annat. Men den ska in på toaletten tänkte jag. Den skulle kunna stå på
lampan, eller på den, vad är den heter ju? Spegeln, jämt till lampan där uppe, där skulle den kunna stå, för den funkar ju inte. Så den kokar ju inte upp, jämt till värmen. Det är inga problem. Och sen när vi kommer där till, ja så, jag är så inne på att pyssla med såna här pärlor. Såna typer av pärlor är jag så sugen att pyssla med. Jag har en sån nyckelring grej som man kan köpa såna vid sidan om och sen göra såna här i olika slag. Alltså, jag vet inte om ni hör någonting i bakgrunden, men det är faktiskt min, det är inte kranen som droppar, jag vill inte ha det till det. Vad gör de nu? Inte längre. För att jag vände mig om. Men den lät väldigt mycket. Jag är så himla inne på det. Så jag såg en sån hink. Med massa olika såna här typ av påsar kan man kalla det för. Med olika pärlor och allt som man kunde tänka sig. Men de var rätt tråkiga, neutrala och så här. Jag har hittat annan typ av pärlor och sånt som är mer glittriga, skimriga och lite så här. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra med det, för det är ju ingenting jag vill ha själv sen. Jag vill bara sitta och pyssla med det. Så jag kan ju liksom inte bara lägga det på hög och lite så. Så jag vet inte om jag är inne på att sälja kanske. Och sen de pengarna jag får in köper jag nytt material av det bara. För jag köpte faktiskt på 10-kronorsmarknaden sån här dubbelhäftande tejp. Och jag har ju varit inne på att pyssla med, vad är det heter, med tavlor och sånt. Och då så hade man kunnat ta en sån här tejpbit oavsett hur lång eller kort eller whatever. På, ja men vänta fan. Förlåt, men jag blir så störd. Jag hör det hela tiden liksom. Men jag tror att den har slutat nu. Jag fick ge dig en jävel. Lite så. Det verkar inte höras någonting nu. I alla fall så blev det inte den hinken, för den kostade över 100 kronor. Och det var snörje i, men jag tycker inte om de snörerna, för jag kan inte hantera dem. Såna glidiga grejer och krusidullar. Nej, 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 nej. Jag vill ha gummiband. Jag har faktiskt här sånt gummiband. Och där var ju såna med riktiga rejäla hål i. Och så här. Så att, och sen var det såna bokstäver som man kan skriva. Och sen så man kan skriva någonting så som där står fuck cancer till exempel. Fast det är lite finare pärlor och så. Så kan man skriva någonting annat jämt till dem. Ja, men jag har så, alltså jag ser så mycket framför mig som jag kan göra kreativt. Men som sagt, jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det sen. Jag kan ju inte bara spara det på hög. Alltså liksom, det hade ju varit roligt att man kunde få sälja det liksom. Få en billig peng eller någonting. För det kan ju inte kosta jättemycket frakt jämte till utskick. Det går ju lite på. Då får man ju liksom säga en summa. Och sen skriva plus vägningsgrejen jämte till, jag vet inte vad det heter. Så får man ju lägga det till helt enkelt. Så då får man ju väga först och sen får man ju, kan man ju lägga en liten snygg lapp i vad kostnaden är. För jag är ju lite själv så att när jag skickar efter någonting så vill jag få saken först och betala sen. Sen kan man ju inte lita på alla människor. Det går ju inte, då får man ju ta det med en liten klackspark. Liksom.
Lite så. Eller så får man liksom först betalningen på sakerna och sen betalningen på vikten. Det kan man ju så göra. Yes, yes, yes. I alla fall, min nagel har gått sönder. Har gått sönder mycket. Gud, den fastnar i där. Nej, det var inte så farligt. Kan jag rädda upp det. Men i alla fall så när jag, och sen hittar jag ju Harry Potter. Alltså jag är inne på Harry Potter igen. Jag vet inte, jag är perioder lite med det. Och hittar stav. Hittar inte hans stav. Jag hittar Hermione's, Ronalds, Ludnas och vad är det han heter nu igen? Victor. Alltså det står här till, vad är det han heter nu igen? Nej, Dumbledore. Jag kommer ihåg. Men den kostar ju över 100 spänn. Så att jag kände liksom bara så. Jag får se om du är kvar till nästa gång vi åker in helt enkelt. Så kanske jag kan lägga undan den här 100 lappen till det. Jag vill bara ha det som en prydnad. Jag kommer ju inte gå runt och leka med den precis. Hallå, Hermora. sen kom vi till 20-kronorsmarknaden. Och där hittar jag. Det var vi för sig på 10-kronorsmarknaden. Det är min kontaktperson. Så, nu har jag visst det. Där hittar jag. Vi går runt och kollar överallt och ingenstans. Och det första ser jag är den här. Det är väldigt rasigt för att vara jag. Men det är två pennor. Där är, vad ska vi säga, pennvässare. Någon typ av suddig där uppe. Och ännu mer suddig. Jag tror att det är suddig. Så ut som en sån klämma. Man ska veta var man är någonstans. Men jag trycker ändå. Alltså jag kan öppna upp den. Jag kan faktiskt. Den ska ändå öppnas upp. Jag ska ha en annan sån. Vad heter det? Oops! Det attackerade mig. Det var inget suddgummi. Det är en sån klämma. Man ska veta var man är någonstans. Jämt till boken. Men, det är en överstigningspenna. Skitkul! Och den är lila. Min älsklingssorg. Ah! Pennvässan. Är inte världens bästa, vad jag vill minnas i alla fall. Suddgummi. Blocket. Där är inte så jättemycket, men det gör inte. Ah. Det var inte... Nu har jag blankt, jag har lite svårt för det. Jag vill ha med linjer. Men jag får sitta med... Tjus! Hejsan. Men sitta med... linjal. Och två pennor. Ska vi se här. Den ena är med regnbåge. Och den andra är med diamanter. Och allting, alltså denna här kostar 20 kronor. Shit, pun fritt. Alltså det, jag skulle nästan ha köpt två stycken. Man är ju så, jag är ju sån, jag kan köpa två av allt. Alltså seriöst. Och jag var inne på sist, vi var där innan, det var ju, jag får en vecka sedan var vi ju där. Just det. Och då kollar jag på de här blocken. Jag är inte jättehaj med denna typ av funktion egentligen. Jag vill ha här i den spiralen här. Men 20 kronor. Jag behövde vädra. Så ser den ut och där är linjer. Där är linjer i. Där. Och jag tänkte faktiskt, i och med att dessa var så pass billiga och det är denna funktionen, så tänkte jag faktiskt ha dessa till både den och den till jobb helt enkelt. När jag ska skriva in när jag slutar, tänkte jag. Så det ska ligga i en speciell
som är det heter nu igen? Pinskin. Då har vi det. Och jag tror att jag vet var jag har dem någonstans. Pinskinen. Faktiskt. Och jag har ju pratat om att börja träna igen ju. Så eller jag är inte färdig nu. Och sen köpte jag den med gängbåge. Så tycker de är så fina. Varför har de inte alltid den här 20-kronorsmarknaden? Alltså seriöst. Jag har också linjer i den. Oh. Nej, herregud. Nu ska vi se här. Släpp. Ska vi se vad jag får i hubpengar helt enkelt. Så nu ska jag göra eget protokoll. Jag har gjort redan ett protokoll. Faktiskt. För en månad. Eller två tror jag. Men det gör ingenting. Det gör ingenting. Men i alla fall så när vi var på CityGross så köpte jag julmust som vanligt. Så länge de har så köper jag två stycken om jag känner att jag har råd. Och när vi var där vid köttet så hade de kommit ut med Agres bilar vill jag ha. De är Agres julgranar. Alltså det är samma i princip faktiskt för att det bara är granar. Och jag har inte sett de här under hela december månad. Så det måste vara coronas fel. Att de har kommit nu. Kostar 5 kronor. 10 brukar vara rätt billigt annars. Men 5 kronor. Jag köpte 2. Why not? Nej men alltså seriöst. Nej, jag är alltså så söt. Och sen pennorna på det. Och ja, nej, här ska det. Så jag vill bara sitta och kladda. Jag älskar ju bara att sitta och liksom bara random stuff. Faktiskt. Men vi får ju... Jag får använda det till jobb faktiskt. För det är så pass billigt. Ska jag ha den sen? Kan du sitta? Nej, det var lite för lite. Lite för lite papper för att kunna sätta fast den där. Så. Blev den så. Eller jag vet inte hur jag ska ha den. För jag kan ju inte ha den här upp till. Då ska jag ha pennan ute och den inne. Ja. Ja. Gick också bra. Så blev det. Nej men alltså. Åh, alltså jag älskar ju sånt. Krimskrams deluxe. Ska jag äta mina julgranar. Jag ska fixa min nagel. Jag ska hämta en penskin. Jämt till blocken. Och lite så faktiskt. Oh, alltså jag är jätteglad. Jag är... Alltså såna här små grejer kan göra mig så glad. Alltså jag är ju över 30. Jag borde liksom inte ens tycka om det här. Eller tycka om... Alltså ni förstår vad jag menar. Liksom att detta är ett barns ögon. Seriöst. Tal om barn, jag måste... Vi var där på 20-kronorsmarknaden. Inne på... det är någon som säger någonting annat jämt till Ekohallen. Eko bara. Eko i Malmö. Ja. Men i alla fall så var där en mamma och en pappa antar jag. Och sonen var lite längre bort. Vad kunde han ha varit? 8-10 år.
Så var honom väldigt snabbt så här. Och jag visade ju de här snuttisarna som jag köpte sist. Och de var faktiskt kvar. Det var jättemånga kvar. Och så tar pappan. Och de pratar ju något annat språk. Så antagligen vill du ha en sån här. Och sonen menade på att han är för gammal. Jag är för gammal för det där. Alltså lite så. Det lät så roligt. Och så hörde jag det. Alltså jag antog. Jag förstår inte deras språk. Men man hör ju ändå på tonfallet. Alltså ni förstår. Och jag liksom. Alltså gick jag förbi och jag kände liksom att jag köpte en sån förra veckan till mig själv. Ja. Det är skönt att vara vuxen och få bestämma själv. Faktiskt. Jag avslutar denna videon. Jag har hittat någonting roligt. Nu är här någonting som börjar på tvn bara för det. Jag har hittat något roligt. En ny app som jag har laddat ner. Alltså jag kan inte säga att det är ett spel. För jag behöver inte kämpa för att överleva eller någonting sånt. Jag behöver inte. Nej, men jag behöver liksom inte anstränga mig överdrivet mycket. Det är ett pussel. Jag vet inte vad det är på Instagram. Och det var inte så jättestort det här spelet. Jag har ett pussel sedan tidigare på telefonen. Den funktionen är att den ska vara stående. Man håller liksom telefonen. Min telefon ligger ju ner nu. Men om man då hade satt upp mig så hade det blivit stående jämte till. I funktionsmässigt. Men så vill jag ha den liggande egentligen. När jag ska lägga pussel. Men jag vet inte. Varför den inte funktionen fungerar på den. Men det är så. Alltså det är så fräcka bilder. Och så får man låtsaspengar. Så man kan öppna upp fler pussel. Så det är lite olika. Men jag tror inte. Jag vet inte hur. 10 får man minst. Och sen är det. Vissa har fler. Vissa har inte mindre än 10. Det tror jag inte. Jag har inte kollat så exakt. Men det är jättekul. Så får man bestämma. Hur stora de här ska vara. De här klossarna. Vet du det? Pusselbitarna. Ska vara jämte till situationerna. Den här mattan man lägger på, den kan man ändra färg på. Nej, men jag är liksom bara så att jag vill bara lägga pussel nu. Alltså så jätteroligt. Och min telefon höll på att dö innan. Bara 4%. Men jag behöver gå in på min bank och fixa med pengar naturligtvis. Annars hade jag inte gått på vinnar. Så jag ska kolla vad det är för film som dyker upp just nu på tv. Så ska jag fixa med det lite snabbt. Och jag skulle ju fixa med en sån. Penscreen också. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Ni får ha en bra eftermiddag. Ni får ha en bra kväll. Jag säger redan nu. Godnatt och sov gott.